Varmt, varmt välkommen till Framgångspodden med Linda Jacobs. Tack snälla. Det är jätteroligt att ha dig här verkligen. Och så här, jag har ju följt eran historia och jag är jättetacksam också att du har valt att släppa allt med dina ord i en bok. Mm. Det har inte varit helt enkelt, men nu finns den där boken. Nu är den klar och ute i handen sedan 2 månader ungefär. Det är stort. Mm. Hur har responsen varit? Enorm, måste jag nog säga. Jag får så otroligt mycket kärlek och omtanke. Och människor som stannar mig på gatan och i affären som har läst och är otroligt berörda. Så det är jättefint. Ja, det måste ha varit en väldigt, väldigt tuff bok att skriva. Det måste vara mycket känslor i den. Mycket hat, mycket gråt, mycket, ja, allt. Det har funnits många stunder då jag har funderat på om jag verkligen skulle slutföra det här projektet. För att det har varit så otroligt smärtsamt. Så att, ja, men det blev en bok till slut och jag är jätteglad och stolt för det. Men det har varit svårt. Man återupplever ju liksom det här traumat gång på gång när man sitter och pratar om det och ska få ner det liksom i text. Mm. Jag har så otroligt många frågor. Jag tänkte på som troligt, för att jag har ju också en son nu som heter Elvis som är 3 år gammal. Och det är bara så mycket som man inte förstår. Och man bara, som jag tänkte på många gånger. Men jag tänkte vi skulle kunna liksom börja från början lite grann. Och gå in lite på, jag har ju bott i familjehem också. Mm. Och har jag också haft mycket tankar och en liten dröm. Jag ville bli socionom när jag var liten. För det gav mig så otroligt mycket att bo på det här familjehemmet med Kiko och Fredrik. Och det blev en ny start på mitt liv. De hjälpte verkligen otroligt mycket. Och jag tycker det är så himla fint att du har familjehem och hjälpt så många barn. Och känner verkligen att du vill tillägna ett liv åt att göra den här världen lite bättre också. Kan du berätta lite grann hur det kom som start? Vad är det som gjorde att du fick den här tanken? Alltså, sen jag var väldigt liten, väldigt liten, typ 7-8 år, så har jag alltid varit otroligt omhändertagande. Och det började liksom med små harungar och kattungar och grodor och allt som fick följa med hem, som man hittar längs vägen och sådär. Och jag visste väldigt, väldigt tidigt att jag ville hjälpa utsatta barn. Sen hade jag en klasskamrat som var familjehemsplacerad. Så det var där jag liksom fick upp ögonen för att det fanns det sättet att hjälpa på. Så att jag visste hela min barndom att när jag är stor nog, då är det här jag ska göra. Och sen när jag fyllde 18 så ringde jag faktiskt till socialtjänsten i den kommunen jag bodde då. Och blev då kontaktfamilj till en 4-årig flicka. Så det började då när jag var 18 och sen har jag i stort sett aldrig varit utan uppdrag sen den dagen. Mm. Så att jag har ägnat hela mitt vuxna liv åt det. Är det någonting med att du hade en så här avsaknad av dina egna föräldrar som gjorde att du ville bli en tillgängligt liv åt att vara förälder åt och hjälpa barn? Jag vet faktiskt inte. Det är klart att jag växte upp med min pappa och mamma träffar jag varannan helg. Så det är klart att jag har saknat min mamma. Men jag vet inte hur stor roll det har spelat i det här. Säkert någon, men jag vet inte. Varför träffar du inte din mamma för? De skildes när jag var knappt 6 år. Mamma flyttade en längre bit ifrån där vi bodde, så att det gick liksom inte att träffas oftare än så. Så därför blev det på det viset. Så då blev det att min syster växte upp med mamma och jag växte upp med pappa. Det brukar ju vara väldigt ofta, eller i de flesta fallen tvärtom, att det är mamman som tar
nu kanske det är fel ord att använda, men ta det här övergripande ansvaret. Och att det är pappan som säkert 95% av fallen drar iväg och får ha de här, träffa de här varannan vecka, helgen eller vad det nu är. Mm. Alltså vi flyttar ju med mamma båda två, men den där separationen tog mig väldigt, väldigt hårt. Så att jag fixade inte det. Det var så stora kontraster mot det vi hade hemma i Teckomatorp, så att då fattade de det beslutet att då fick jag flytta tillbaka. Men då blev det ju också så att jag och min syster, vi separerades ju och fick då växa upp liksom på olika ställen. Och det är lite sorgligt. Men det är, hela grejen är ju sorglig. Jag träffar inte mamma heller så mycket. Liksom, så att, ja. Men det har ändå blivit bra i slutändan, tycker jag. Mm. Och du bestämde redan som 18-åring, och då är man ju verkligen, alltså, ett barn själv, känner man ju. Ja. Alltså, jag var ju inte, när jag var 18 år så, jag vet inte vad jag var kapabel till då, men det var ju, jag skulle nog inte kvala in på att ta hand om barn i alla fall. Nej, men jag blev, eftersom jag växte upp med min pappa, så blev jag vuxen väldigt, väldigt tidigt. Så att jag kunde ändå liksom ta det ansvaret, och socialtjänsten gjorde ju också den bedömningen att jag klarade av det. Vilket jag också gjorde. Så att, det var ett kall redan då. Och jag liksom brann för de här helgerna när hon skulle komma till mig. Och jag hade förberett. Och vi hade det supermysigt. Mm. Och vilket var ditt första barn som du fick uppdrag på då? Det var den här 4-åriga flickan som då kom till mig var tredje helg. Och så hade jag henne ett tag, och sen så när jag var 19 så kom det tre pojkar, för då hade hon flyttat till Danmark, den här lilla flickan. Så då kom det tre pojkar som var 11, 13 och 15, ett syskonpar som jag sen hade. Också var tredje helg. Sen hade jag lite andra uppdrag sedan om. Jag var kontaktperson åt flera tjejer och tonårstjejer då. Och sen när jag var 20 så blev jag mamma själv. Så då föddes Vanessa. Och när jag var 21 så blev jag familjehem på heltid då. Mm. Varför valde du att bli familjehem? Nej, men jag har alltid vetat att det var det jag ville göra. Liksom. Så att, men när jag var 18 var jag för ung. Men sen när jag hade fått Vanessa och hon var några månader, då kände jag att nej, men nu är det dags. Jag trodde kanske inte att jag skulle bli godkänd eftersom jag var så väldigt ung. Men det blev vi. Så när jag var 21 så kom Daniel till oss, och då var han 16. Så det var mitt första familjehemsuppdrag. Mm. Av vilken anledning kom han till er? Mycket egen problematik. Lite kriminellt, utåtagerande. Mycket stökigt runt honom. Så då fick jag lite att bita i, kan man säga. Men det är en riktig solskenshistoria, för det blev så väldigt, väldigt bra. Och idag är han en av de absolut viktigaste personerna i mitt liv. Så vi står varandra väldigt nära. Mm. Men det är häftigt det där. När det kommer en så här slagen, förstörd hund. Som är rädd och som är aggressiv. Eller som är så här, när jag bodde själv på familjehem så var det ju, träffade man ju alla olika. Och jag träffade en som, när jag kom hem vid ett tillfälle så låg det en massa blåa tabletter på bordet. Och då sa han till mig så här, vi bodde i ett hus på tomten då. Då sa han till mig att, Alex, du vet vad det här är för något? Jag bara, nej. Han bara, Rohypnol. Är det så att man slåss med det liksom, så känner man ingenting överhuvudtaget. Och han var 16. Mm. Jag bara, okej. Han bara, vet vad det är? Och så drog han upp en typ av pistol. Jag bara, nej. Han bara, elpistol. Du får i det 300 volt och svimmar direkt. Jag bara, okej. Ja. Så gick han upp, så gick jag upp mitt rum och la mig att spela Harry Potter. Jag la mig att spela det på datorn typ. Och sen så kom han upp helt påverkad och bara, får jag datorn? Jag vill också spela Harry Potter. Och jag bara, nej.
Så här, och sen så kom han upp 2-3 gånger och skulle försöka ta min dator. Och sen kom han spolare där. Då hörde jag dem nere, där nere. Bara, du har ju fixat den där datorn här så vi kan sälja den. Och sen kom han upp och bankade på min dörr och försökte få den. För han ska spela Harry Potter. Och, ah. Men sen ett tag efter. Då fick han inte den. Men sen ett tag efter så dog han. Ah. I drogmissbruk. Så det finns ju verkligen allting där. Men det är ju hans föräldrar. Jag tror hans mamma också var drogmissbrukare. Mm. Många gånger så följs det ju åt liksom, generation efter generation tyvärr, om det inte bryts någonstans längs vägen. Mm. Kan du berätta hur det var när du och Lasse fick kontakt med den här, det här 5 månaders eller 5 veckors bebisen? Mm. Vi var faktiskt på väg ner till Skåne. Min lillebror skulle ta studenten. Och då ringde det i telefonen när jag satt i baksätet. Och då svarade jag. Då var det från socialtjänsten i Norrköping som då berättade att det fanns en liten flicka. Hon var då 5 veckor. Bodde i jourfamilj då. Och som behövde placeras ganska omgående. Så då fick vi någon dag på oss där och fundera. Men jag visste ju direkt att det var liksom inte så mycket att fundera över. Men vi behövde givetvis prata om det. Och sen någon timme senare så ringde jag tillbaka och sa att det är klart hon ska komma till oss. Och sen gick det ungefär 2 veckor då innan allt var klart och förberett och fixat. Liksom. Så åkte jag till den här jourfamiljen i Finspång och hämta henne där. Och det var, ja, men det är ett sånt ögonblick man liksom aldrig glömmer. När man får ett sånt där besked att man ska ta emot ett så litet barn, så blir det ju som att man, nej, men som att man är gravid och väntar barn, fast det är en väldigt väldigt kort graviditet. Men man hinner ändå liksom, man leker med tanken och hur det kommer kännas, och man förbereder och köper grejer och sådär. Och man är liksom redan kär och förälskad i det här barnet innan man ens har träffats. Liksom. Så det var stort. Och då kom jag där körandes med bilen och körde upp för den här grusvägen. Och då stod den här jourhemsmamman med Esmeralda i famnen där på trappan och väntade på mig då. Så då kastade jag mig ut ur bilen och liksom sprang upp för den här grusvägen. Och så fick jag henne i famnen där. Och sen var vi oskiljaktiga liksom. Vilket ögonblick alltså. Ja, fantastiskt. Jättestort. När man får ett barn, då är det ju, om man ska committa sig till det så som ni committar till det här barnet, till Esmeralda, så var det väldigt viktigt att ni skulle få behålla det. För man vill ju inte få så starka känslor till någon. Och sen så kommer det ett år senare som säger tack för hjälpen, nu går du tillbaka till de andra föräldrarna. Vi var väldigt noga med det när vi träffade socialtjänsten. Alltså innan hon kom till oss, när vi liksom pratade om det och man får information och man går igenom och sådär. Och då sa vi det att vi vill att ni är så säkra man bara kan vara på att det här är en uppväxtplacering. Och socialtjänsten gör ju alltid liksom någon typ av bedömning om vad de tror och sådär. Och då hade man gjort bedömningen att man var väldigt säker på att det var en uppväxtplacering. Sen kan man aldrig vara 100% säker. Men de var så säkra de kunde vara. Vilket gjorde att vi kände oss trygga med det. Så när vi gick in i det där så var vi ju ganska säkra på att hon skulle växa upp hos oss. Varför kunde hon inte vara hos sina andra föräldrar? På grund av kriminalitet och missbruk. Och hur länge hade, för då har ändå den här biologiska mamman då alltså burit på det här barnet, åkt in då till BBL-sjukhuset och fött barnet. Mm. Vad skedde sen? När hon var 9 dagar, Esmeralda, så lämnade den här mamman henne där och gick. Och då omhändertogs hon och kom då till den här jourfamiljen där hon sen bodde tills hon var 7 veckor. Hon bara gick iväg? Ja,
hon fick väl olika alternativ att välja på, men valde att, att gå. Det låter ju också helt overkligt. Mm. Ja. Men var hon drogad då, eller? Vet du det? Var hon påverkad när hon tog det beslutet? Det kan inte jag svara på, men eftersom hon var på sjukhus så förutsätter jag att hon inte var det. Nej, för det var det jag tyckte också är väldigt konstigt. Att, och det där är ju någonting som man inte förstår. Att bära på ett barn 9 månader, föda ut det, ha det 9 dagar och så väljer man att gå ifrån det. Det känns ju så långt ifrån. Ja, verkligen. Verkligen. Och där och då har man ju fattat ett ganska avgörande beslut, kan jag tycka. Det om det. Mm, precis. Här har du mer, vet jag, eller hör jag på dig i alla fall, du tycker och tänker om, men du väljer att vara tyst. Jag väljer att vara tyst. Ja. Du väljer att vara tyst som en mus här, hör jag. Låt tystnaden prata för sig precis, själv. Precis, precis. Men okej, okay. Så berätta om första tiden med Esmeralda. Ja, då åkte vi ju hem där den 20 juni och då hade jag liksom bestämt mig för att nu har hon liksom bytt mamma 2 gånger redan på 7 veckor och jag blev den tredje. Så att jag hade köpt en sjal som jag hade bestämt mig för att jag skulle bära henne i, så att hon mestadels var med mig i början, och jag förklarade för barnen och så där hemma också att nu den här första tiden då ska Esmeralda mest vara med mig, så att vi lär känna varandra och hon lär sig hur jag luktar och så där. Och så var det, och hon knöt an väldigt väldigt snabbt och vi fick en väldigt stark anknytning. Hon var en lugn bebis och började le bara några dagar efter att jag hade hämtat henne. Hon blev liksom en självklar del av vår familj direkt. Så en nöjd bebis. Nöjd, glad, men också som jag har sagt så många gånger tidigare, hon hade en sårbarhet. Att hon blev lätt rädd för saker, för ljud och ansiktsuttryck och sådär. Hon var känslig liksom. Ett stort närhetsbehov. Och, ja. Och hur gick kontakten med socialtjänsten då? Den var väldigt bra. Jag var väldigt nöjd med socialtjänsten och deras agerande och sådär under den här tiden. Absolut. Hade ni någon kontakt med de biologiska föräldrarna? Det var ju så att den här pappan bedömdes farlig. Så att Esmeralda hade skyddad identitet under de här 3 åren som hon växte upp hos oss. Vilket ju också gör det så himla, alltså ännu mer märkligt att sluta som det gjorde. För att först så gör man bedömningen att det här barnet liksom behöver skyddas, så att man till och med gör det skyddad identitet, vilket är ganska ovanligt. Så att de visste ju inte var hon fanns, var hon bodde och vilka vi var. Men mamman hade umgänge med henne till början en gång i veckan, men sen gläsades det ut till var tredje vecka. Så under 2,5 år ungefär, det sista 2,5 året, så träffades de var tredje vecka i Norrköping då. Så att de visste ju aldrig var hon fanns, var hon bodde. Mm, så ni åkte till Norrköping då för att träffa mamman? Ja, det gjorde vi. Och sen så hade hon ingen aning var de åkte? När vi åkte hem, nej. Då visste de inte var vi åkte. Och hur var de träffarna? Det är en väldigt, väldigt, väldigt märklig situation det där också. Ja, det är det. Till en början så lämnar jag bara över Esmeralda i bilstolen till en umgängesstödjare. Och sen, så då var inte jag med. Men sen for Esmeralda väldigt illa av det där. Hon skrek och var otröstlig och så. Och då gjorde man bedömningen att jag behövde vara med för att trygga henne. Så då valde jag ju också liksom att röja min identitet på något vis när jag valde att sitta med. Men det var liksom ingen tvekan för hennes skull. Så sen var jag med under de här umgängena och då gick det lite bättre. Och för mig är det självklart att de här placerade barnen ska ha ett umgänge med sina föräldrar så länge det
det fungerar och barnen inte far illa av det. Så jag tyckte ändå att de här umgängena funkar bra när jag var med sen. För då hade Smalda sin trygghet i mig och det blev ett bra umgänge för den biologiska mamman. Men känner du någon irritation eller hat till den biologiska mamman? I dagsläget, menar du? Nej, då. Nej, inte då. Då kunde jag tycka... Nej, men jag har respekt för de här biologiska föräldrarna. Jag tror ändå att man... Att de allra flesta föräldrar vill ju kunna ta hand om sina barn själv. Sen är det ju liksom omständigheter som gör att det av någon anledning inte funkar. Och det får man ha respekt för. Så att jag kunde tycka synd om henne att hon gick miste om Esmeralda liksom, under den här tiden. Mm. Men såg hon drogpåverkad ut då när du träffade henne? Eller såg hon sliten ut? Eller var det så här att du var så här, oj, det här känns inte bra? Jag vill inte svara på det faktiskt. Men det är klart att jag ibland undrade. Men då, jag var ju så trygg med att hon åkte hem med mig efter de där 90 minuternas umgänge. Så att det låg inte på mitt bord att göra sådana bedömningar. Utan det får ju socialtjänsten göra. Det är de som får ha koll på hur de biologiska föräldrarna mår och så. Det liksom ligger inte på mig. Nej. Så det är inget jag la några värderingar i. Under de här 3 åren, vad har du för, om man bortser från allt det hemska vi ska in på snart, men om man går till det häftiga med utvecklingen, med födelsedagar, med första gången som Esmeralda kanske säger jag älskar dig och lite sånt där. Vad har du för starka minnen som du alltid kommer att minnas? Det är jättemånga. Men alltså vi var så otroligt tajta, hon och jag. Alltså vi levde så nära varandra. Och det är nog det starkaste liksom. Alltså vi hade ett band som jag kanske inte har haft till de andra barnen. För att hon var så sårbar när hon kom, så att jag hade henne liksom så nära mig alltid. Och sen blev det att vi var så nära. Men sen är det klart, det finns hur mycket minnen som helst. Precis som du säger, när man går och lägger sig på kvällen. Vi läste alltid en bok innan hon och Vendela skulle somna. Och sen så tittar hon liksom upp på en och säger, mamma, jag älskar dig. Alltså, vad slår det liksom? Så att, nej, men det finns hur många sådana där fina stunder som helst. På morgonen när hon liksom kommer och kryper upp i sängen och... Ja, när man kommer och hämtar på förskolan, du vet, hon bara kommer och springande och kastar sig i famnen. Och, ja. Det är oslagbart. Ja. Det skulle man kunna stanna i de momenten, så skulle man kunna tillägna hela sitt liv i det. Ja, fall, liksom. Ja, verkligen. Ganska snabbt så fick ni reda på att föräldrarna hade ansökt om att få tillbaka Esmeralda. Mm. Och började processa det. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt när det var, men det kanske hade gått ett år eller något sånt där. Och då gör man ju ett överklagande på LVU-vården. Och då kommer det först upp i förvaltningsrätten. Och där fick de avslag. Man gick på socialtjänstens bedömning och socialtjänsten menade på att det skulle skada Esmeralda och ryckas upp från sin familj, som då var vi. Och att man hade alldeles för lite insyn i den här biologiska familjen. Man kände inte till hur de levde och knappt var de bodde, ingenting. Om det fanns ett missbruk kvar i familjen visste man inte heller, därför att de ville inte lämna drogtest. Hon hade aldrig träffat sin pappa, aldrig någonsin. Så att då gick förvaltningsrätten på socialtjänstens linje och de fick då avslag. Sen valde de att överklaga det här till kammarrätten. Och där händer ju någonting. Och det hinner ju gå ganska lång tid. Så kammarrättens dom kommer i september 2018.
Och där har man gjort en helt annan bedömning. Så där, där får de rätt och man beslutar då att Esmeralda ska flytta tillbaka till sina biologiska föräldrar. Det här beskedet måste ju verkligen skakat om dig och hela din familj något brutalt. Minns du när du fick det här beskedet? Och jag minns vad du exakt. Kände? Jag minns exakt, det var en eftermiddag, en fredags eftermiddag. Vi skulle gå bort på kvällen. Och då, vi gick ju bara vänta på det här beskedet. Men jag kunde ju inte ens, jag kunde inte föreställa mig att det skulle sluta som det gjorde. Men när jag lyfte luren, jag såg numret och så svarar man och så hörde jag ju direkt att det här har inte gått bra. Så då rasar ju min värld, hela familjens värld. Men sen någonstans så, liksom, så går man ändå att tro att nej, men det här kan inte hända. Man får inte göra så här mot barn i Sverige. Det måste liksom hända någonting. Någon måste agera, reagera. Som, någon måste göra någonting så att det här liksom inte händer. Och socialtjänsten valde ju då att överklaga till högsta förvaltningsdomstolen, så då levde man liksom på det hoppet först att de skulle ta upp det och att man skulle titta på det här och se liksom hur jäkla sjukt det var. Men då valde högsta förvaltningsdomstolen att inte ens ta upp det. Så då försvann ju hoppet där och sen så ändå så vi människor är väl så liksom att man försöker hitta nya saker och klamra sig fast vid. Och jag skrev ju liksom till alla möjliga olika medier och jag kontaktade advokater som var liksom specialiserade på LVI och jag, alltså jag hörde av mig till alla möjliga Uppdrag granskning och så vidare liksom för att någon skulle liksom välja att titta på den här domen och se hur tunn den var och hur märkligt man hade liksom resonerat. Man visste ju inte ens om det kvarstod ett missbruk. Esmeralda omhändertogs bland annat på grund av missbruk och sen har man inte ens kollat om det kvarstår. Vad sätter man hem henne till? Det var ingen som visste. Men det var ingen som ville prata med mig och lyssna. Och Uppdrag granskning tittar på det faktiskt, men hade precis nyligen gjort ett program om socialtjänsten och de tyckte då att det var för likt, att ämnet var liksom för likt, så att det blev inget där heller. Så när den här domen då vann laga kraft så började ju en otroligt jobbig hemsluss. Det betyder då att Esmeralda skulle slussas ut ur vår familj och slussas in i den här nya familjen. Ja, fy fan alltså. Och när man är 3 år nästan, du kan själv relatera till det. Och alltså då är man ganska medveten om sin omgivning. Man vet vem som är mamma och pappa och syskon och mormor och kusin och man har kompisar på förskolan. Man är jättemedveten om sitt nätverk. Hur förklarar man det? Och då skulle hon hem till en familj, en pappa hon aldrig någonsin har träffat och en mamma hon har träffat liksom 90 minuter var tredje vecka. Ja, så det var... Det var att jag överlevde den perioden. För det är det värsta jag har gjort. Jag förstår det. Alltså jag bara så här... Ah, shit. Det känns bara helt overkligt. Mm. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är bara så himla beklagligt. Ja, det var det. Därför att Esmeralda for väldigt, väldigt illa. Och det... Till en början så var det liksom, ja men då var det, tyckte hon det var lite spännande. Hon kom dit och de lekte och hade kul. Men ju efterhand som det liksom blev mer och mer och det blev snabbt mer och mer. Hon hade i stort sett nästan aldrig sovit borta innan. Så när det började bli liksom nätter och hon skulle vara där hela dagar och dygn, då började hon ju liksom backa i utvecklingen och hon ville inte äta som hon hade gjort innan, hon ville inte äta när hon var där, hon gick ner i vikt och jag liksom sökte till BVC för att jag var så orolig för henne och man gjorde orosanmälningar och ja, fast ingen kunde göra något åt de här orosanmälningarna för det fanns en dom att förhålla sig till och så att hur man än liksom vad man än gjorde och hur man än försökte liksom skrika på hjälp så gick det inte att göra någonting, den här domen skulle liksom det här skulle genomföras till vilket pris som helst. Punkt slut.
Och då är det lite så här, det är ju verkligen så att det där är ju ditt barn. Det är du som har tagit hand om den från 5 veckor. Det är du som kan den, alltså Esmeralda ser ju dig som sin mamma. Ja. Och sen då att jag skulle skicka iväg Elvis på det sättet och så. Nej, men det är så fruktansvärt så det finns inte. Nej, och sen den och grejen också att det är så här att tänk att hon då jag kan knappt prata om det. Jag tycker att det är så tufft att höra på för man bara tänker sig in i situationen själv och bara så att hon säger då så här, men mamma, vad ska jag? Och man bara ska försöka förklara någonting. Nej, men alltså Nej. Det är inte, och sen så skickar man den till helvetet liksom. Mm. Och bara så här på någon jävla skitgrej som har hänt, som är totalt tjänstefel. Och sen bara står man där och känner sig helt hjälplös och sen så har man ett gråtande barn som man skickar in till något mörker. Och sen så den och ropar precis, mamma. Ja. Precis, ja. Ja. Nej, det där var, den perioden var, det dödade mig nästan. Gjorde det. Det pågick ju under, ja men december till april. 1 april, då lämnade vi henne där sista gången. Så att du kan ju tänka dig hur snabbt det här gick. Från att hon i stort sett aldrig har sovit borta till att hon ska bo i en helt ny familj. Som hon inte känner i en miljö hon aldrig har varit innan. Hon hade aldrig varit hemma hos dem någonsin innan. Vi hade haft umgänge på liksom hemliga adresser, olika adresser hela tiden för att den här pappan inte skulle kunna komma dit. Och sen från det liksom så skulle hon växa upp där, tyckte kammarrätten då. Har du fått en ursäkt av de personer som fattar beslutet på kammarrätten? Har de, nej, jag tänkte det. Jag nästan visste om det. För de är för Man hävdar att man har gjort rätt enligt lag. Det finns ett prejudikat i Högsta förvaltningsdomstolen som säger att man inte ska ta hänsyn till barns anknytning till familjehem. Och det är det man har hänvisat till. Och där kommer man ju undan med att man inte har begått något slags lagbrott liksom. Och det är ju det jag vill liksom bland annat förändra, att man måste ta hänsyn till barns anknytning. Därför att man vet att sådana här uppbrott faktiskt kan ge allvarliga skador hos barn. Men ändå så gör man det i Sverige gång på gång på gång. Mm. Ja, jo, men det är också så här, det där är så himla märkligt tänk tycker jag. Att man, nej men ta bara homosexualiteten. Det var ju en... Det blev ju godkänt liksom 1970. Då var det ju att det var... Och då kan man ju liksom lägga sig... Alltså det finns så mycket lagar och grejer som är fel idag. Och det har funnits lagar och grejer som är totalt fel förut. Nej, men kvinnan fick rösträtt 1921. Mm. Ska man då vara på något ställe och säga så här, men vadå? Nej, men vadå? Kvinnorna... Nej, men vadå? De får ju inte rösta. De har ingen rätt. Och då borde inte de ha rätt i det här heller. Men någonstans måste man... tänka själv lite grann och bara se allt själv. Det jag menar är att du har ju förändrat massa lagar nu och det är ju fantastiskt, men det finns så mycket kvar på det här området, på andra områden, som är att samhället och alla borde försöka tänka lite mera själva. Ja, verkligen. Verkligen. Mm. Men okej, den här perioden, december till april, hur gick tankarna? Hur mådde du? Hur var nätterna? Hur kändes det? Nej, men alltså, vet du att jag har minnesluckor från den här perioden. Jag vet inte hur jag ens kom upp på morgnarna. Det var ju bara ett mörker. Och sen se sitt barn fara så fruktansvärt illa. Och du är helt maktlös. Du gör allt du kan. Men sen är det stopp. Liksom. Det tar stopp. Jag har inga mandat att kunna liksom, påverka det här beslutet. Och ingen annan heller. Liksom har domstolen fattat ett beslut så är det som gäller, punkt slut. Så att jag tror att ovisshet och liksom maktlöshet är väl det värsta vi människor liksom kan känna. Man står och ser, alltså jag såg ju henne liksom dygnet runt hur hon sakta mådde sämre och sämre, men jag kan inte hjälpa henne. Jag får inte hjälpa henne. Så att nej. Det höll på att ta livet av hela vår familj. Hur menar du då?
Vad var de mörkaste stunderna? Vad tänkte du på? Kände du att du inte ville leva Nej, längre? men alltså när jag... Nej, det kände jag inte. Och jag levde fortfarande på något slags hopp att hon kommer snart hem igen. Hon kommer att komma hem igen. Det här kommer aldrig funka. Jag var ju där i lägenheten och så saker som... Nej, men där jag kände att det här kommer inte funka. Så att när vi väl hade lämnat henne där sista gången, så dels hade vi en förhoppning om att, och ett löfte om att vi faktiskt skulle få träffa henne. Att vi skulle få ha ett umgänge med henne, vilket man hade sagt i domstol att det var viktigt. Och föräldrarna hade lovat att vi skulle få träffa henne. Och sen så tänkte jag liksom att hon kommer ju börja förskola och man kommer se att det här är inte hållbart liksom. Så då levde man ju liksom på det hoppet att nej, men hon kommer hem snart igen. Men sen lämnar vi henne där. De här biologiska föräldrarna bryter ganska omgående kontakten. Det blir helt tyst. Ingen vet hur hon mår. Socialtjänsten har ingen insyn i den här familjen. Ingen vet hur hon mår. Och tiden går och jag försöker liksom, jag ringer socialtjänsten. Vet vi om hon har börjat förskolan? Är det någon som har sett henne? Är det någon som har kontakt med familjen? Men ingen vet någonting. Så att efter sommaren där, när hösten börjar komma, då kände jag i magen att alltså, det är något som inte stämmer. Det är något som inte stämmer. Kommer hon ens ut? Är hon ute liksom? Kommer hon ut genom dörren? Så att när jag hade andra ärenden i Norrköping så körde jag liksom där förbi ibland. Jag försökte liksom se, är de ute? Hur mår hon? Men de gånger jag körde där förbi så såg jag liksom aldrig något. Och sen gick det ju till jul och då får ju jag ett samtal på juldagen, ett anonymt samtal från en kvinna som säger att du måste ta hem Esmal, där hon mår jättedåligt, hon far väldigt, väldigt illa. Och så berättar hon saker om hur det var där då. Hon hade träffat henne och sett henne och hon var väldigt mager, hon hade tappat sitt hår, var apatisk. Så när jag hade fått det här samtalet så ringde jag till sociala jouren och jag ringde polis som då bestämde sig för att åka dit. Man tog det här på största allvar. Så man åkte dit på juldagskvällen men blev då inte insläppta av den här pappan. Som var ganska agiterad liksom. Så då valde man att åka därifrån och bestämde då en träff med dem dagen efter när man åkte dit på eftermiddagen. Och då hade det ju gått ett helt dygn sen jag ringde. Så då fick man komma in och träffade då Esmalden, vad jag har hört i efterhand, ungefär en kvart, 20 minuter. Och då gjorde man bedömningen att det såg okej ut. Hon hade tunt hår, men det har vissa barn. Och ja, så gick man därifrån. En månad senare så var hon ju död. Så att jag gjorde även en anmälan en vecka senare, tror det var den 7 januari. För då kom jag på liksom fler saker som jag hade fått till mig i det här samtalet från juldagen. Så att då tog man upp det igen liksom, och man bokade ett hembesök hos den här familjen i slutet på januari. Som sen den här pappan ringde och avboka. Och det var alltså, jag tror det var bara några dagar innan hon hittade stöd. Så att det var liksom så jäkla nära. Det var så nära att man hade kunnat liksom rädda henne. Ja, otroligt nära. Ja, vi pratar om dagar. Men då köpte man liksom att pappa avbokade det här hembesöket, så man gick aldrig dit. Och sen den 30 januari så är jag då i Norrköping på ett umgänge med min andra lilla pojk som bor hos mig. Och efter det här umgänget, så när jag kommer och ska hämta honom,
så blir jag inkallad i ett rum då. Och när jag öppnar dörren så sitter Esmeraldas handläggare där. Och min första tanke var då att nej, men nu kommer hon hem. Nu har det liksom hänt någonting här, så att nu kommer hon hem. Men så kände man ändå, så fort jag satte foten i det där rummet, så kände jag att det är någonting som inte stämmer här. Och sen fick jag ju då det här beskedet att hon var död. Vad hände då? Vad tänkte du? Kände du att du visste om det? Blev du chockad? Alltså, när man får ett sånt besked så blir man ju först chockad. Alltså, det går ju liksom inte att tänka klart. Alltså, det händer ju så konstiga saker i kroppen. Alltså, allting i kroppen liksom släpper på något sätt. Alltså, man kan inte ta det till sig först. Man börjar ju tänka liksom, nej men det är inte hon. De har tagit fel. Det är någon annan som är död. Det är något annat barn. Det kan inte vara hon. Så det är så mycket som snurrar i huvudet. Och men vad har hänt? Var hittades hon? Vem har ringt? Hur ser hon ut? Hur har hon dött? Vad har hon dött av? Och ingen vet någonting. Ingen vet någonting. Det enda jag får veta är att föräldrarna är gripna och anhållna. Liksom. Och då tänker man ju direkt att men då var det ju inte en olycka. Det här är ju inte en olycka. Men det tog ju jättelång tid innan vi fick liksom någon information om vad som hade hänt. Så att jag har ganska mycket minnesluckor just från precis den där första tiden. Men socialtjänsten kör i alla fall hem mig. Och jag får liksom ringa hem barn och de andra barnen och Lasse och sådär. Och så får socialtjänsten liksom berätta det här för barnen, för att jag kände att jag klarar inte av att göra det själv. Mm. Så att, ja, otroligt traumatiskt. Ja, verkligen alltså. Tack för att du delar med dig. Ja, det är tufft. Idag var det riktigt jobbigt att prata om det. Jag får sitta och svälja hela tiden. Ja, men jag tycker också att det känns jättejobbigt. Jag tycker det känns skitjobbigt. Jag la ut en text igår på min Instagram. Okej. Okay. Som jag läste en bok. Och sen så fångade den fångade mig så himla... Men den fångade, det var en tuff text. Men ändå, den fångade så hårt. Så att jag kände att jag ville dela den. Den låter så här. Det är en person som heter Epictetus som har skrivit texten. När du kysser ditt barn farväl på morgonen, tänk på att den kan vara sista gången du ser den, för den kan dö under dagen. Du kommer att älska ditt barn ännu mer, samtidigt som du kan förbereda dig på om det värsta skulle kunna hända. Och man kan ju aldrig förbereda sig på det, men det här är en text som ska vara lite hård men vacker. Alltså lite att det är lite mening, men och liksom, det händer ju ytterst få personer, men för dig händer det ju verkligen att det fanns en gång som du sa hej då en sista gång. Ja. Vad var det som Norke berättade? Vad var det som hade hänt med henne? Jag kan säga så här att ganska tidigt så gick försvarsadvokat, jag vet inte om det var båda eller det, den ena gick ut med och sa att det här var en olycka, hon hade ramlat i badkaret. Och för att överleva, alltså mitt absolut värsta, det var liksom att de hade gjort henne illa. Jag kunde inte ta det till mig, utan jag valde liksom där och då att tänka att nej, men det måste ha varit en olycka. Det måste ha varit en olycka och någon slags oförmåga hos de här två föräldrarna att larma, att söka hjälp. Så jag liksom försökte trösta mig med det, att nej, men det är en olycka. För att jag kunde liksom inte ta till mig att de skulle ha gjort henne illa. Men sen så gick det ett tag och jag åkte på den här omhäktningsförhandlingen i tingsrätten.
Och då ställde jag mig väldigt nära dörren och försökte lyssna där inne, för att man får inte vara med. Det är lyckta dörrar. Och då hör jag att de säger att hon hade opiater i kroppen. Och sen kommer en vakt och säger till mig att här får du inte stå och lyssna. Så sen hörde jag inte mer. Men då förstod jag att de hade drogat henne. Så det var liksom första chocken, bara att de har drogat henne. Sen gick det ju ännu längre tid. Det här var en lång utredning för polisen. De försöker liksom kartlägga och lägga ett pussel och se hur den här familjen har levt och vad är det som har hänt och sådär, och man får inga svar på någonting. Men sen jag tror det var i början på maj, så var den här utredningen klar, och då kom ju chocken liksom. Det absolut värsta man befarat blev ju då sanning. För Esmeralda hade tappat nästan 30% av sin kroppsvikt. Hon vägde ungefär 10 kilo. Vilket min 9 månaders bebis hemma också väger. 10 kilo? Det är himla lite. Då var hon nästan 4 år. Så hon var undernärd. Oj. Oj. Kraftigt undernärd. Hon hade tappat stora delar av sitt hår. Hon hade över 100 skador på sin kropp. Hon hade en bruten handled. Hon hade en hjärnblödning. Hon hade blåmärken över hela kroppen. Och det var ju liksom, det var ju det absolut värsta. Det var liksom det jag tänkte hela vägen under de här månaderna. Bara de inte har gjort henne fysiskt illa. Bara de inte har gjort henne fysiskt illa. Och sen hade hon ju då fyra narkotiska preparat i kroppen. Så att hon var ju, ja men det var ju så illa det bara kunde vara liksom. Och sen hade hon ju då legat död i, man har ju inte kunnat fastställa hur länge hon hade legat död i lägenheten, men man tror väl runt 3 dygn, 2-3 dygn. Så man hittar ju henne under en barnsäng, invirad i många lager av plast och lakan. Plast och? Lakan, tyg. Tyg och plast om vartannat. Och så hade man då bundit liksom snöre runt som ett paket liksom. Så när hon hittades så hade hon ju hon hade gröna liksom fläckar på kroppen, för att hon hade börjat liksom, ja, förruttnelsen var liksom igång. Och där har ju då den här familjen levt under de här dygnen med de andra barnen, de andra två barnen. Där har man ju liksom levt någon slags av vanligt liv, eller vad det nu har varit, medan hon då har legat död under sängen. Så man tror inte, det är liksom värsta tänkbara. Och hur tar man till sig det? Hur berättar man det för barnen där hemma? Liksom? Vad säger man? Man kan inte ta till sig det själv. Man kan överhuvudtaget inte förstå. Alltså det växer ju ett sånt hat, så att det rinner ju liksom kära på insidan i ådrorna. Nej, men alltså skulle man haft en kamera där inne och sett liksom någon procent av det de gjorde mot henne, man skulle ju åkt dit med yxa. Alltså, ja. Nej, men alltså det hade ju varit så här, det är ju liksom den det värsta tänkbara, för att det är ju heller ingen så här, den här långa ja, jag ska inte prata för mycket om det, men man tänker så mycket nu bara, det blir så jobbigt allting bara, ja. Så att men jag ska inte gå in, men det jag tänkte på i alla fall, det var ju så här att leva de där dygnen. Hur gamla var de andra barnen när detta hände? Ja. Vanessa var 14. Nej, inte alltså deras. Du menar de hennes biologiska syskon? Föräldrar. Ja. 1 år och 14 tror jag. Okej.
Ja, nej, vidrigt. Så himla all kärlek till dig och er familj och allt ni har gått igenom. Och det är väldigt fint att du ens orkar prata om det här överhuvudtaget. Och du har gjort förändring som jag förstått det, fem nya lagförslag också. Fyra nya lagar som har börjat gälla och fem är under process så att säga. Så det har ju blivit någonting gott av det här vidriga tortyrhelvetet som det har varit. Ja, men du vet när allt det här hade hänt så satt jag där hemma i soffan och bara de första 2 veckorna så var jag liksom, jag bara satt och stirra. Men då liksom, alltså den här vreden och hatet gentemot systemet, beslutsfattare, biologföräldrar, alltså du vet det blev så starkt och så stort så att, och i hat finns det ju en enorm drivkraft och även i kärlek, så kärleken till Esmeralda och hatet mot alla de som såg till att detta kunde hända. Det blev liksom som någon, alltså det blev en sån enorm kraft i mig så att efter 2 veckor där så kände jag bara att nu jävlar ska jag ge henne upprättelse. Och då kontaktade Josefin Sköld mig på Dagens Nyheter och även många andra journalister, men det var henne jag ändå kände att nej, men hon behandlar mig på ett så varsamt, ömt sätt så att nej, men jag kände att med henne kan jag tänka mig att göra någonting. Och då hade vi en överenskommelse om att hon fick göra det här reportaget och jag ville komma i kontakt med politiker och beslutsfattare och skapa förändring. Så då hjälpte hon mig med det och vi gjorde det här reportaget som än idag är det mest lästa historiskt, mest delade. Så på bara liksom, det publicerades en söndag och det var ju liksom då svenska folket fick liksom ett namn och ett ansikte på Esmeralda. Jag hade ju ingen aning om hur stort det skulle bli. Jag ville bara liksom komma i kontakt med politikerna och skapa förändring, men det blev ju så mycket större än vad jag hade kunnat föreställa mig. Det är otroligt bra. Och vad bra att du kände en tillförlitlighet och ändå vågade göra det. Det var ett ganska starkt ögonblick när, för att Esmeralda var i media var hon den döda treåringen. Det var så man skrev om henne. Och så ringde Josefin mig en kväll så sa hon, jag vill att du funderar på en sak, om vi ska släppa en bild på Esmeralda. Och då kände jag först att min första tanke var bara att nej. Att jag ville skydda henne, att det var ingen som liksom, nej, det var ingen som skulle, jag ville liksom inte visa upp henne. Men sen när jag hade liksom grunnat på det där ett tag så kände jag bara att jo, hon är en död treåring för hela svenska folket. Och hon var så älskad, frisk, glad, kärleksfull. Och det ville jag visa. Så då blev det blev så självklart sen att men det är klart att vi ska släppa en bild på henne och det är klart att vi ska berätta vem hon var. Och det var nu det som gjorde att det gick liksom ingen oberört förbi. Det var liksom ingen som kunde värja sig när man fick se henne på bild och man släppte det här videoklippet när hon står och dansar hemma i vårt kök och sådär. Så att idag är jag väldigt glad att vi ändå bestämde oss för att släppa bild på henne. Historien är inte riktigt slut än. Det var ju så att föräldrarna, de togs in till häktet då. Men pappan, han dog. Han dog efter 2 veckor. Och vad vet du vad mer där?
att det inte var ett brott och att det inte var ett självmord. Och vad är kvar? Det som är kvar, det tänker jag, är att det man vet är att han hade ofantligt mycket narkotiska preparat i kroppen. Och när du inte får det längre, då blir det väldigt, väldigt tufft för kroppen. Även om du får läkemedel och sådär, vilket jag förmodar att han har fått, så blir det en enorm påfrestning för kroppen. Så då tänker jag kanske att kroppen inte orkar mer. Mm. Vad kände du när du hörde det, att han går bort? Det tänker jag inte svara på. Nej. Det kan man få spekulera kring. Ja. Det som jag ändå kanske kan känna med det, att det är en sån otroligt lätt utväg. Nu var det ju inte ett självmord, men att det tragiska med allt som har hänt, så skulle man ju nästan velat att han tog sig in, avgiftades, ställdes inför rätta, fick sitta i fängelse och sen en dag, om det är om 5 år, 10 år eller när som helst, ska få ta emot allt den här ångesten. Mm. Den här smällen, den här, förstår du vad du har gjort, grejen. Ja, och det var klart att jag tänkte så också. Och jag, det här kan låta jättetramsigt, men jag kände bara så här, ja, nu fick hon inte vara i fred där heller, var hon nu än är. Nu är han där också. Han följt efter henne liksom, till och med in i döden. Och i boken har jag beskrivit moder Katarina, en nunna som jag fick hjälp av. Så hon kom in till Vadstena och träffade mig, och jag pratade om det här med henne, och jag var helt förstörd liksom. Och då tittade hon bara på mig, så sa hon, fast Melinda, de är inte på samma ställe. De är inte på samma ställe. Och det var liksom, men det var precis det jag behövde höra där och då. Mm. Alltså det var så viktigt. Hennes ord var så viktiga. För det var liksom det jag tänkte på de där första dagarna, att men alltså, det är inte sant. Först liksom har de livet av henne, och sen följer han med in i döden. Så att ja, nej, usch. Alltså jag känner lite grann när jag hör allt det här, att man känner ju självklart ett jättehat mot föräldrarna. Men föräldrarna var trots allt drogmissbrukare och alltså sjuka. Mm. Vilket de är ju inte vid sitt alltså sinnesfulla bruk. Nej. De är ju skadade människor. De är ja, det är liksom de är extremt borta från den här världen. Mm. Så att det som jag blir nästan mer irriterad på, det är alla runt om som har tagit de här vidriga besluten. Absolut. Det är ju samhällets ansvar att göra den bedömningen. Är de här två personerna kapabla till att faktiskt vara föräldrar? Finns det en föräldraförmåga? Och det var ju det jag reagerade så starkt på när det här beslutet kom från kammarrätten. Att man inte liksom, socialtjänsten var så himla tydliga med att vi har ingen insyn i den här familjen. Vi vet ingenting om dem. Vi vet inte om de sitter hemma och knarkar från morgon till kväll. Vi vet inte det. Vi vet ingenting. Det man visste det var att de var sjukskrivna båda två. Ja, då blir man så här, men ta reda på det då om du inte vet om det. Men socialtjänsten har inte, alltså när domstolen fattar ett sånt beslut över socialtjänsten, då kan inte de göra någonting precis där och då. Så det, nej, det var nej, liksom stört. I kammarrätten det gick fel. Nej, och socialtjänsten har ju inget enkelt jobb alltså. De har nej, ju det otroligt har de tufft. Ja. Jag vet ju själv, en vän till mig jobbar på socialtjänsten, och hon har ju varit så nära att vara sjukskriven, om hon inte har sjukskrivit sig, och mått så himla dåligt, och alla de här fallen och den här hjälplösheten. Och jag tror att det är tuffare nu än någonsin i Sverige, med ökad kriminalitet, med ökad segregation. Psykisk ohälsa. Mm. Ja, och droger och allt möjligt. Att de sitter där och kan inte göra någonting på jättemånga fall. Ja. Det är ju väldigt frustrerande. De har ju också en lagbok att förhålla sig till.
och kan inte alltid agera efter vad hjärtat säger. Och det måste ju vara otroligt frustrerande för dem. Mm. Så den här så kallade pappan gick bort då i alla fall. Mm. Och vad var reaktionen från den biologiska mamman? Var det bortförklaringar på det? Eller var det så här att jag ber om ursäkt, jag erkänner allting, jag har så mycket ångest och sorg? Nej, i maj så börjar ju sen rättegången i tingsrätten. Och där menar hon att hon minns ingenting. Hon minns ingenting. Och det var väl det egentligen som allt gick ut på, att hon kom inte ihåg. Hon hade i tidiga förhör berättat saker, men sen när han då dog så drabbades hon av minnesförlust. Så att i de första förhören så berättade de ju om hur de försöker göra något försök till någon HLR, och att de försöker suga upp något slem ur halsen på henne och såna här saker. Men sen minns inte hon längre. Så att nej. Det var en oerhört tuff rättegång. Jag blev kallad som vittne i den. Det var väldigt tufft att sitta där och höra och se allting. Men då döms hon ju till ett, nu är jag lite osäker, men jag tror det var 1 år och 9 månaders fängelse. Mm, nej. Och då kände jag att jag kände det som ett litet hån. Ännu ett hån mot Esmeralda. Ännu ett svek från samhället. Det fanns liksom, som tyckte jag, så mycket bevis på hennes kropp. Så mycket skador. Hjärnblödning. En bruten handled. Hon hade liksom marken längs käkarna. Där man antagligen liksom har tagit väldigt hårt i henne. Alltså greppat tag om hennes... Det är ju inget vi vet, men det är väl så jag tolkar det i alla fall, när man har hon hade till och med liksom hudavskrapningar längs käkbenet, om jag inte minns fel. Och när man är knappt då 4 år och har hjärnblödning och som sagt bruten handled, som rättsläkaren bedömde har varit väldigt smärtsamt liksom. Det har gjort väldigt ont i hennes hand. Då jag tycker det är bevis nog för att det har hänt väldigt otäcka saker i den här lägenheten, och i min värld så spelar det liksom ingen roll vem det är som har utfört de här övergreppen, för har man varit 2 vuxna där i en liten lägenhet så är man lika skyldiga båda 2 om man inte tillkallar hjälp. Så att det där gjorde ont när den domen kom. Men sen överklagades ju det av båda parter, både från åklagarsidan och den här biologiska mamman, och det kom då upp i hovrätten i maj i år, och där gjorde man en annan bedömning. Det var en förhandling på nästan 2 veckor. Jag var där de flesta dagar och gick igenom och fick lyssna på allting igen. Och där gjorde man en helt annan bedömning, och hon dömdes till dråp och 8 års fängelse. Så himla bra. Ja. Så jag vet inte, så här 8 års fängelse. Det vill inte säga, för allt det som Esmeralda varit med om, så tycker jag fortfarande lite vekt. Ja. Men det finns väl inget straff på skalan som liksom är tillräckligt nog, men det var ändå en dom som visade att Esmeraldas liv har spelat någon slags roll liksom. Men får man inte livstid eller? Ja, det kan du få för mord, men det här var dråp. Okej. Ja, jag förstår, men om man jag tänker att, ja, om man gör allt det där, alltså om jag skulle liksom ta en 3-åring och trycka in droger i bara. Mm. Nej, men alltså det är ju så, vad fan tror man?
Det är klart att en stor risk med att trycka in massa droger är ju att den kan dö. Ja, såklart. Ja, men vad händer nu då? Nu är det 8 års fängelse. Om man sköter sig så kommer man ut efter 6 år, eller? Jag kan inte det där exakt, men det är väl något sånt, va? Ja. Ja. Mm. Du får ett lågt grattis. Alltså, det är fortfarande katastrof i systemet, kan jag tycka. Då, alltså. Ja. Men det är vi överens om. Det är ju verkligen en jättestor upprättelse från 1 år och 9 månader som ett skämt. Som du kan få liksom, om du snor grejer på NK för 30 000 spänn. Då kan du få sitta inne. Eller att du råkar putta någon så att den ramlar och slår sig lite i något bråk. Liksom. Då kan du också få det. Så att där är ju... Men ja, det är bra att det går in och... Ja... Det finns mycket saker som fortfarande behövs fixas till. Okej, okay. Och hur har tiden efteråt varit? Som jag berättade innan så föddes ju den här drivkraften ur det här hatet och all kärlek till Esmeralda. Och jag bestämde mig för att jag ska göra vad jag kan för att ge henne upprättelse och så att hon aldrig glöms bort. Att det här liksom blir... Att hon blir en symbol för att vi måste se över det här systemet. Vi får inte behandla barn på det här sättet. Så jag har träffat en del olika politiker och jag har fört fram mitt budskap. Jag har berättat Esmeraldas historia, hennes öde. Jag har förmedlat vad jag vill se för förändringar. Och jag tycker att lagarna borde se ut. Och känner att jag faktiskt har blivit lyssnad på och att det händer saker. Och bara att du och jag sitter här och pratar om det gör att kanske någon mer får upp ögonen för det här. Och sen känns det också jätteviktigt, vilket jag också som var viktigt för mig med boken, det är ju att inspirera andra människor att faktiskt våga öppna upp sina hjärtan och sina hem, för att det är ett enormt stort behov av familjehem. Barnen ökar i antal, men familjehemmen minskar tyvärr. Så jag vill ju att fler människor faktiskt vågar ta emot de här barnen, också då i hopp om att förutsättningarna på sikt nu kommer att förändras. Både för barnen, men min förhoppning är också att familjehemmens status ska ändras på sikt. Mm. För mig var det också otroligt viktigt och en stor milstolpe i livet att jag fick möjlighet att komma till familjehem. Ja. Och jag hade det helt fantastiskt där och kände mig respekterad och fick... Det var bara jättebra. Och jag bodde ju där ett år när jag var 15-16 liksom. Det kan ju vara livsavgörande faktiskt för både barn och ungdomar att få komma till ett familjehem. Så det är otroligt viktigt. Och sen tror jag att många familjer och en del jag har liksom träffat och pratat med, de tror att man måste liksom ha vissa kvalifikationer och att man måste kanske sluta jobba och att det måste vara på ett visst vis. Men det som behövs, det är helt vanliga familjer. Där man går till jobbet, man träffar vänner, man har aktiviteter, barnen ska till skola, fritids, förskola. Helt vanliga familjer. Och det behövs olika familjer. Därför att det finns olika barn med olika behov. Så att, har man gått och funderat, som jag vet att många gör, att vi borde, vi har faktiskt plats, vi har tid, vi har kärlek över. Ring, skicka in en ansökan. Mm. Ja, det är så himla viktigt alltså. Det är så otroligt viktigt. Man kan verkligen hjälpa och göra en jätteskillnad. Mm. Och sen så kan man ju också, så som det funkar med familjen, då är det väl så att det finns olika klasser på barn också. Alltså beroende på hur mycket de behöver. Hur mycket hjälp. Och så är det olika
taxor man också får? Ja, det där är lite olika. Det är olika från kommun till kommun hur man liksom bedömer någon slags svårighetsgrad på barn och sådär. Men ja, det stämmer att det finns olika bedömningar på svårighetsgraden på uppdraget, så att säga. Ja. Jag hade ju en dröm att bli socionom förut. Mm. Sen blev det ju inte så, men det är just för att hjälpa andra ungdomar och andra barn. Men vi har också funderat på familjehemsbiten. Så att vi får se. Det kan verkligen vara en grej som vi kommer att göra också. Nu så ska vi precis få våran dotter nu, vilken vecka som helst. Spännande. Nu är vecka 38. Så att det kommer när som helst. Ja, tack så hemskt mycket. Så nu kommer vi gå in i tvåbarns livet med en 3,5-åring och en nu. Så nu har vi helt nu fullt. Nu har ni att göra ett tag. Nu har vi att göra. Men sen så kan det mycket väl bli att vi skulle kunna bli familjehemsföräldrar. Ja. Släpp inte den tanken. Nej. Du pratade också om en bön som hjälpte dig mycket under den här vägen. Sinnesrobönen. Ge mig sinnesro att acceptera det jag inte kan förändra. Och ge mig mod att förändra det jag kan. Och förstånd att inse skillnaden. Mm. Vad betyder den här för dig? Alltså jag är inte religiös på något sätt så. Men den här har jag ändå tänkt väldigt, väldigt mycket på. Därför att du vet, när man ska ta till sig all den här informationen som jag har berättat lite om, det händer ju så otroligt mycket i kroppen, och jag har fått jobba med acceptans varenda dag för att liksom inte bli en bitter människa. Och då måste man acceptera att det här har hänt. Det finns vissa saker jag kan påverka. Och det är där jag liksom får lägga mitt krut. Och det jag inte kan förändra och påverka, det måste jag acceptera. Bland annat att hon fick 1 år och 9 månader i första domslutet. Det tyckte ju jag och många med mig var helt, helt galet. Men jag kan inte göra någonting åt det. Så acceptans är ju... Vi står varandra ganska nära. Vi samarbetar dagligen. Än idag liksom måste jag jobba med det, att jag måste acceptera att det finns saker jag inte kan göra någonting åt. Och jag vill inte bli en bitter människa. Jag är för ung för det. Jag har 5 barn hemma som behöver mig. Så att, du är ensamstående med dem också? Jag lever själv, ja. Mm. Vilken jävla powerkvinna du är. Tack ska du ha, Alexander. Men jag har ju också, jag har ju valt det livet. Jag har valt att alltså det är så många andra saker som jag liksom har lagt åt sidan för att kunna leva det här livet. Egen tid är ju något som jag tänker att jag får ta när jag blir äldre. Och det är också någonting som, alltså eftersom jag har levt hela mitt vuxna liv på det här sättet, så har jag inget jättestort behov av det. Det är klart att jag har ett behov av det, men jag tänker, om man får sitt första barn när man är 35, då har man levt så många år och haft väldigt mycket tid för sig själv. Så då kanske behovet är större, men när man blir mamma när man är 20 år, då har man liksom inte hunnit smaka så mycket på ett vuxenliv med massor med aktiviteter och nöjen och sådär. Så jag tror inte jag saknar det liksom på samma sätt. Nej, men jag vet vad jag gör från det att jag slår upp ögonen tills jag somnar utmattad på kvällen. Men det är härligt. Jag känner att jag har två små barn som är familjehemsplacerade idag. Och det är liksom det som ger mening i livet på något vis. Jag kan inte se vad jag skulle kunna göra idag som var viktigare än att fortsätta hjälpa utsatta barn. Och det ger mig meningsfullhet i livet. Mm. Så det är de här
fem fina människor jag har där hemma som gör att man orkar liksom. Ja, men vilket jag får tacka så hemskt mycket verkligen att du delar med dig av allt du har gjort. Jag vet att det är tufft. Jag tycker själv att det är jättetufft att bara lyssna på allting. Och bara sätta sig in i situationen och relatera liksom någon procent till det har gjort att det har varit så tufft att läsa om, tufft att spela in med dig nu. Och då vet jag att det är 100 gånger tuffare för dig att göra det, att slita upp de här såren som sakta men säkert går åt rätt håll, men de kommer alltid att finnas kvar där. Och att du öppnar upp det här plåstret ändå för Esmeralda och för familjehem och för att göra den här världen lite bättre är otroligt starkt och fint av dig. Tack snälla. Det finns inget viktigare i mitt liv just nu. Det är att vara en bra mamma och att försöka förändra förutsättningarna för de här utsatta barnen. Att de ska få kunna växa upp med trygghet, kärlek och stabilitet. Om man skulle vilja komma i kontakt med dig, man har mycket tankar kring det här och sitter man vill hjälpa till med något, vad som helst, hur gör man då? Då kontaktar man oss via min förening som heter Lilla Hjärtat Värnförening. Jag har ju tyvärr inte haft tid att... jag får så otroligt mycket meddelande och kärlek och omtanke på framförallt Instagram. Och jag önskar så att jag hade haft tid att svara på allt. Men du har fem barn. Livet med fem barn går först. Och jag kommer läsa och jag kommer förhoppningsvis kunna svara på allt. Men det är via föreningen, det är på mejl lättast att komma i kontakt med oss. Och det är ju även där vi liksom hjälper familjehem och utsatta barn. Sådär. Är det här något man kan skänka pengar till? Eller är det... Ja, det behöver vi. Föreningen består av två grenar kan man säga. Den ena är att vi hjälper familjehem med juridisk hjälp. Eftersom jag kände mig väldigt, väldigt ensam när allt det här hände. Och kände inte att jag hade någon att vända mig till. Så då bistår vi familjehem med det. Och den andra grejen är att vi har något som heter önskelådan där placerade barn får önska sig någonting. Och det kan vara allt från att åka på spa eller Liseberg, Gröna Lund, träffa en kändis, vad som helst. Så då försöker vi uppfylla de här önskningarna för de här barnen. Ja, vad fint. Så då behöver vi pengar för att kunna göra det. Men all information finns på hemsidan, Lilla Hjärtat Värnförening. Vi lägger länk här också i poddbeskrivningen. Du som lyssnar på det här och tittar på det här, så finns det länk här till det. Och din eller era mejl lägger vi också in här. Och jag tycker verkligen att du har en möjlighet att och fundera lite grann på att bli familjehem. Så är det bättre tid än någonsin att fundera lite extra på det. Och kolla nästa steg. Vad är nästa steg? Ja... Är det att man hör av sig till... man sitter nu någonstans. Du menar man sitter och funderar på att bli familjehem? Ja. Ja. Då kontaktar man sin en närliggande kommun eller kommunen där man bor, det vilket man vill. Då kan man alltid skicka in ett formulär som finns på kommunens hemsida. Man klickar sig till familjehem. Så fyller man i det och sen kommer man bli kontaktad av en handläggare. Och så blir det ett hembesök där man pratar, socialtjänsten informerar. Man får ställa frågor och så får man fundera på, är det här något för oss? Mm. Och är det det så träffas man igen och sen gör man en utredning. För att se också var man har sina styrkor och sina svagheter för att man sen ska kunna matcha rätt barn med rätt familj. Mm. Och sen väntar man tills det rätta barnet dyker upp som passar just den här familjen. Sen är man familjehem. Mm. Sen börjar det på riktigt. Ja, vad härligt. Vad härligt. Och är det så att man vill skänka pengar så ligger det här i poddbeskrivningen också. Vi från Framgångspodden skänker 10 000 också. Så kommer det komma till... ja, får ni tack, hitta på någon Liseberg-besök eller någonting.
någonting tack fint. Tack så hemskt mycket. Men stort, stort tack igen att du var med. Det uppskattar jag verkligen supermycket. Så att stort, stort tack Melinda Jacobs. Tack snälla för att jag fick vara med. Tack.